Fifa har också gått där. Jag vill gärna fixa förbi slussarna. Kalle, vad är jävla sopa? Din dumme japaner. Snackar du om din par vassäng? Fuck ass naller. Varför mat? Låg japaner vid flera hjul. Vad gulligt, ska fan då du? Jag har alltid låg på detsamma. Vad du? Susan är så dritt på tillräckligt. Och så är det inte ett dyr på toppen. Resten är bara kastet rent på dig. Där pappa var mot och mamma var på tötsök. Så det kommer att stämma. Och vad som är så. Väl min far var ett hål. Och mor är bara en sofa pipa. Men nu ser det dunket i ett tappa. Det är så jävla gott. Men jag har ju en gaffel till källor. Nej, jag vaskar i könskapet. Vaske? Jag snackar som en vaske. Nej då. Jag snackar om att ha sex med broren min. Som lovar jag tappa. Jag var nog närmare med vitom familjen för att göra det. Kom igen nu. Jag skulle bli naken runt på skolplatsen med ananas här hemma. Vänt, kan jag vara med? Bara så skallar bananen. Jag var då. Okej då, let's go. Attention! I know the way I've been living. Life's so reckless, tragedy endless. Welcome to